19 januari idag och sola är tillbaka. Det är första gången i år jag ser sola i vart fall. Och det är lite speciellt för det att vi ska ha sett sola här uppe på Raunastua lite tidigare. Men vädret har icke klaffat. Så, men nu äntligen så är den tillbaka och det är verkligen härligt att man ser sola igen. Så plan idag, det var planer idag om att hålla på med isfiske, men jag tror alla de här gästerna till Oskar är nog så fascinerade dem också av att sola är tillbaka här uppe. Säll om de ser sola hela tiden och hur de kommer ifrån, men det är nog lite speciellt. Vär idag en 12-15 minus och mer västlig vind idag. Igår fick vi också lite grann en nordlys och det är ju också toppers. Men det skyar till utöver natten, men de hållt ut till klockan var, jag vet inte, klockan var väl 2:30 när de gick och la sig de här sista som är väldigt ivriga och fotograferar. Minus på Raunastua idag. Så det är fin temperatur. Och nordlys fick de se igår. Och jag gläder mig till nästa tur uppover om 2 dagar, så det blir bra.